Hej och välkomna till kanalen. Jag har lovat att återkomma. Nu ska vi se, så där. Jag har lovat att återkomma i Estonia-ärendet som ju nu börjar bli väldigt gammalt. Nu befinner sig Statens haverikommission och dess finska och estniska systermyndigheter vid Estonias vrak. Och då ska man alltså enligt utsago bärga bograndpön. Det handlar om den ramp som lossnade, simmade iväg en bit och la sig helt mystiskt över den sprängskada i fören som tidigare avslöjats av Jutta Rabe. Sen har ju då Henrik Evertsson sänt en dokumentär, Estonia, fyndet som förändrar allt. Den kom 2020 och det fick regeringarna i Estland, Sverige och Finland att återuppta undersökningarna av vraket. Eller snarare kan man säga försöka dölja händelsen som skedde 94. Tanken var att undersöka det här nya hålet. Nya hålet, det är inga nya hål, det är gamla hål som har avslöjats. Bland annat av Evertsson, han hittade ju några andra hål också. Förutom de som Jutta Rabe och jag hittade redan år 2000. Det vill säga en sprängskada på styrbordsbog. Och där man då har ställt bograndpön, lutat den mot den delen av skrovet som är sprängskadat. För att dölja explosionerna och sabotaget av Estonia. Rampen hade ju inte bara fallit av 2021. Då kom man ju på att det här hade skett. Rampen hade liksom inte bara fallit av, utan av någon märklig anledning simmat en bit, oklart hur, och lagt sig precis till rätta över det hål i fören som Greg Beamis och Jutta Rabe upptäckte 2000. Och som jag upptäckte i oktober 94 på hemliga dykningar när jag var nere på vraket i största hemlighet. Och nu försöker man alltså, nu, jag vet inte, det blir intressant att se hur man ska förklara det här. Rampen var ju stängd när fartyget hade slagit i botten, i dyn. Det är dybotten, det är ingenting annat. Man har försökt att säga att ja, okej, det uppstod hål när de slog i botten för det fanns klippor. Inga klippor finns. Det finns även en undersökning, en så kallad sedimentsonarinspelning som finns på Transportstyrelsens hemsida, Sjöfartsverkets hemsida, där man konstaterar att det är 20 meter tjock lera och under det är det morän. Och hur man nu, och sen har man fotograferat gruset som man körde, vad var det, 25 ton eller 200 ton grus för att man skulle stabilisera grunden för att täcka över Estonia med betong och göra det till en sarkofag. Det vill säga försöka täcka upp spåren efter sabotaget. Rampen var stängd. Den var inte tät i och för sig. Men den var stängd och sen hamnar den av någon mystisk anledning så är den här rampen tydligen simkunnig. För den har förflyttats under flera omgångar i än en gång fullständigt mörklagda och hemliga dykningar och undersökningar av vraket. Jag ska inte ta upp Estonia-veckan för att det är en kanal som lyder denna information som ges ut utav myndigheter. Och sen finns det andra grejer. Alltså, Lars Ångström har avslöjat mycket, men han får inga belägg för det han säger. Men sen har vi de här räckena som fanns på fören som har svetsats bort. Det har alltså manipulerats otaliga gånger sedan 94. Och 1980, alltså man har gjort en massa saker här för att man ska skydda makthavarna.
där makthavarna vet att det här var ett massmord. Alla vet att fartyget saboterades med två sprängladdningar på bildäck, var styrbord briserade. Babords sprängladdning som Henning Witte har bilder på, den gick inte av. Den small inte. Men den styrbordsladdningen räckte för att punktera båten och bogrampen var stängd. Visiret hade visserligen ramlat av, i samband med explosionen. Men, och det finns ju att titta på Muskebasen idag, så att, det är inga konstigheter, och den har ju också spår av sprängämnen. Det vet alla. Men varför? Vad är det myndigheterna håller på med? Vem är den skyldige? Vem är det som apterade sprängladdningarna och gjorde det här massmordet? Vem utförde det? Och Carl Bildt vet detta. Vem och hur och vad. Men han är ju betald av CIA, så han tänker inte avslöja att det var de som låg bakom sabotaget. Eller om det var Mossad eller om det var ryska underrättelsetjänsten, så vet myndighetspersoner, speciellt Carl Bildt, han vet detta, men han håller tyst för att han riskerar sin lön från CIA om han går ut med sanningen. Mona Sahlin kanske är informerad, men hon är tillräckligt korkad för att inte veta vad en sprängladdning ens är och varför ett fartyg sjunker på 30 minuter eller mindre. Ja, det var mitt lilla inlägg här om... Det ska bli spännande att se vad de hittar på för lögner när de får upp bogrampen. Det blir spännande. Ja, då kommer man säga så här: oj, här är några gångjärn som gick sönder i sjögången. Eller något annat. Man kommer att hitta på någonting. Det här är inget annat än att man är väldigt intresserade av att mörklägga massmordet Estonia. Tack för att ni tittar, så hörs vi i rutan igen.